Pausen över. Varsågoda och sitt ner. För jag tänker precis nu introducera de viktigaste, skulle jag vilja säga, gästerna på scen idag. För det är de som är hela orsaken, eller skälet, till att vi gör det här. Jag vill hälsa Martin Karling som är rektor på Västra Berga skola, han har med sig Kim, som är lärare i femman. Och de har också med sig... Nu ska vi se, det var Levant och det var Jonathan som kommer att visa hur de jobbar med digitala läromedel på Västra Berga skola i klass 5. Varmt! Jag tycker att vi ger dem en applåd. Applåder. Välkomna hit! Martin eh, frågade om inte jag kunde starta igång honom lite grann. Därför står jag kvar här. Och den, eh, det brukar inte vara något svårt. Men man kan väl säga, det här, även om vi nu byter spår, får en helt annan typ av eh, besättning på scenen, så kan man säga detta är svaret på det som Jenny var inne på, det Måns var inne på. Vad händer nu när vi har en del teknisk struktur på plats, när infrastrukturen börjar finnas, när inloggningen inte är längre är ett bekymmer, när tillgången till teknik finns där. Då tänker jag, det måste ju hända någonting. Vad är det som händer? Ja, först så tänker jag det är bra att du sparkar igång, men sen så får du begränsa mig lite grann också om jag drar ut för mycket på dig och så, men det. Ja, det som händer är ju naturligtvis att det öppnar sig oanade möjligheter. Obegränsade möjligheter, det finns ju hur många verktyg som helst. Vi vet ju om det här begreppet om en internet och allting finns där och allting kan man jobba med. Och Det är ju naturligtvis så att för en del av oss, inte för mig, men för en del av, och kanske en del av er, så är det just oanade möjligheter. Det öppnar upp nya världar. Oh, spännande. För en del av oss så, så kan det bli lätt, lite lätt skrämmande. Då. För att man måste gå in och någonstans välja saker och ting. Vad är det som är bäst och vad funkar bäst? Och Ska jag välja det idag eller ska jag välja det imorgon? Och sånt. Så att det är inte bara en välsignelse då. Så När det är så att vi får den här tekniken på plats och kommer ut i skolan... och, och, och är av tidigare en tradition, skola har inte legat längst fram i digitaliseringen. Vi har inte haft flest verktyg, Vi har inte haft den mest digitala undervisningen och så vidare. När då tekniken kommer på plats, vilket vi tycker är jättebra, så... så så, någonstans så blir vi lite granna, lite, granna, hur ska jag säga? lite granna skrämda av just det här. Då. För vi ser ju vad som händer runt omkring oss och, och, och vi har en förväntan på oss själva Vi har en förväntan ifrån, ifrån ungarna som går i skolan, ifrån pedagogerna ifrån och allt sådant Om att någonting måste hända. Och naturligtvis ska det göra det. Men vad är det då som ska hända? För det är de tankarna som jag får som rektor. Då. Jag, jag är inte speciellt insatt i, i, i verktygsvärlden. Jag är inte speciellt bevandrad i den digitala världen med allt vad det innebär. Jag har ju en hum om det naturligtvis. Då. Men det jag förhoppningsvis kan en del om det är ju hur vi skapar en skolkultur och hur vi kan få en verksamhet att fungera med digitaliseringen. Så Min uppgift var egentligen faktiskt att, att begränsa den här världen. Och det är lite grann det som ni har pratat om nu i förhållande till skolfedragen. Nu vill jag vill det vill säga att man skapar en liten, en liten tratt, då, en samlingspunkt. Så Det jag gjorde, och när vi började jobba med det här strukturerat och konkret, vi har haft IKT-planer sedan tidigare, och vi har jobbat med IKT i undervisning lite så i spridda skurar, men när vi sa det att ja, men nu får vi ta ett helhetligt grepp, så började vi faktiskt i fjol på settmässan, så vi har inte haft en så lång resa rent strukturerat, och, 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 med, med en tydlig bild av vad vi vill öppna. Det var sättmässan och När vi då åker dit där och letar verktyg så har jag ett perspektiv som rektor och så har pedagogerna ett annat, perspektiv som pedagoger för de ska ju då ut i verksamheten och lösa det här. Då. Men Mitt perspektiv var det att vi ska hitta någonting där vi har en låg ingångströskel. Alltså rent tekniskt sett, det att kunna verktyget. Det ska vara... Det ska vara låga krav på det i förhållande till pedagoger. Pedagogerna lever med så höga kravbilder när det gäller mycket annat. i verksamheten. och så vidare. Så att för en del av mina pedagoger så skulle det innebära att om man ska gå en kurs i tre dagar bara för att lära sig tekniken, ja då är det tekniken och det verktyget som hamnar i fokus och inte det som ska hända ute i, i, i klassrummet. Jag tänkte, när jag lyssnade mm. på Ingmar tidigare så sa han att det fanns inga beslut kvar på förvaltningen. Utan jag vet inte riktigt vad man gör då där. Men det kan vi återkomma till någon annan gång. <hör> men Allting hamnade hos rektor, allting låg på skolan och alla beslut resurserna resurser annat skulle hamna så nära. Och så samtidigt säger du, jag är inte så tekniskt bevandrad och då hamnar ändå en del tekniknära beslut hos dig. Mm. Hur, hur, hur tar du dig fram i en sån situation? Det jag måste göra då, det är ju att, att, för det, det är ju rätt som, som ing har beskrivit, att, att mycket av beslutet och, och, och formandet av det ligger på mig som rektor. Det kan man ju tycka är en välsignelse, yes, jag får bestämma själv då. men det jag då gör aktivt är att jag använder förvaltningen som stöd istället. Okay. Så att jag kan forma den, den, den digitala verksamheten som jag vill ha på Västra skolan. Den kan jag i stor grad forma själv och så tar jag in stöd från förvaltningen. Och Det tror jag är en framgångsfaktor. Och det är en intressant beskrivning. för då, då har man också sagt hur du har ansvaret men du behöver också ha den typen av stödfunktioner. Någon att bolla med, någon att, att, att uh, ibland hålla i handen för det kan blåsa också en del. Sen är det ju inte så att det, att det inte finns en förväntansbild. Då. Det Nej. finns det. Ja. Den, den är ju väldigt tydlig i vissa fall också. Uh, men jag upplever ett, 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 ett friutrymme. Ja. Mm. Vilken förväntan har du? Så småningom, om en liten, liten stund, så ska vi faktiskt mm. få se hur det ser ut. Men vilken, vad har du för förväntan nu? Du säger att ni har hittat en del, ni har varit på sätt, ni har varit på andra ställen, ni har omvärldsbevakat, ni har valt en teknisk plattform. Mm. Ni förväntar er att det finns en del resurser som, som kommunen tillhandahåller på mm. olika sätt. Ni vet att ni kan logga in utan att det är något bekymmer. Hur, vad förväntar du dig se för förändring i din verksamhet? Ja, alltså det ska man väl säga att just själva aktiviteten, för det här är ingenting som vi sysslar med 24-7, även om man kan få uppfattningen av det ibland att vi ska göra det. Det gör vi inte, utan vi har det här som ett av flera verktyg i verksamheten. Naturligtvis. Men det som också var viktigt för mig då som rektor, man går ut och väljer verktyg, det är ju det att de verktygen som man väljer, eller sättet att hantera teknologin på, det skapar ju också en identitet. Det skapar en identitet inåt, vad är vi för skola? Och det skapar också naturligtvis en bild utåt av Västra Bergas skola är för, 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 för verksamhet. Och jag vet ju om att det finns verksamheter i Helsingborg som är otroligt framgångsrika och som har ett, stort, ett brett utbud, många verktyg och jobbar väldigt aktuellt med det senaste som kommer upp. Och så. Och vi kanske kommer dit här också, vad vet jag. Men just nu så var det viktiga att skapa en identitet. Vill säga jag hittade ett verktyg som jag kunde använda från förskolklass upp till årskurs 9. Någonting som alla pedagoger och alla elever har varit inne i och kunnat jobba med. Så Det är grunden och där tror jag vi har kommit ett stycke på väg. Det vill säga att Det Nu går killarna här i årskurs fem, men vi skulle kunna ha haft barn från förskoleklassen från nian. Alla känner igen verktyget. Och vi jobbar ju med ett verktyg där, där vi har ett verktyg men med väldigt många möjligheter i. Då. Så det var viktigt för oss. Så Förväntan framåt är väl att vi förankrar det här vi har bara jobbat med det i åtta månader ungefär mm. från det att det kom till skolan. Och, och, hittills har vi uppfyllt alla våra förväntningar. Säg, och vad spännande. Säg någon. Ja, jag kan väl säga att, att det som händer då är just det. Den förväntan som vi hade mm. var det att vi ville att alla ungar och pedagoger alla som jobbar på Västerbergas skola och föräldrar skulle känna igen begreppet. Då på riktigt. skulle veta vad det innebär ungefär. Och för ungarnas del ska de ha varit inne och jobbat i det. Pedagogerna ska ha samarbetat kring det. Det var första steget. Sen ville vi också ha ett byggande. För det här är ju en delakultur. Vi ville att det skulle ske ett byggande på Västerberga. Det var ju så framgångsrika att så en pedagoger vann ett pris. till och med. Så att de förväntningarna. där, och Sen så händer det mycket runt omkring också. Jag märker det bland pedagogerna. Jag vet inte om Kim håller med. mig, Men, men det jag upplever då, det är att när vi har en låg ingångströskel har rätt så rimliga kravbilder i förhållande till vad pedagogerna upplever att de kan göra, så, så gör de gärna lite granna mer. Och det innebär också det att jag märker bland pedagogerna att de också använder andra verktyg vid sidan om, därför att de är inte är så rädda för att testa. De har alltid på riktigt att falla tillbaka på, om man säger så. Ni använder ett sådant tydligt koncept som innehåller en strukturerad sätt att arbeta och ett, en, också en strukturerad mängd digitala resurser. Det är det som egentligen ligger bakom. Och det är ett sätt att, att, säga, att mäta egentligen om ni har lyckats det. alla har använt och alla har skapat. Det är egentligen de två första kriterierna. Och Det är väl gott så. Ja. Ska vi får se något? Ja, det tycker jag att ni ska ja. få. Va? Hej allihopa, Kim heter jag, jag jobbar i femman. Som ni hört. Men kommer det här upp? det visa på... Där jag visar? Här är jag inloggad på första startsidan som pedagog på, på riktigt. Så här ser det ut för mig och även för eleverna. Det som skiljer är att det står mina elever, och elever jag följer och lärcirklar. Jag har lite fler funktioner. Det är väldigt lätt att lära sig det här sättet att jobba och det är väldigt, väldigt roligt. Framförallt så är det inte så här färdigt läromedel där man ska följa liksom deras sätt att lära ut engelska eller deras sätt att lära ut matte, utan du är med själv, du kan skapa helt själv. Det är lite som det här de sa, lektion.se, när, de, när det var bra, när man delar med tips till varandra, fast det är kvalitetsgranskar och man hjälps åt. Så det är bara lärare som bygger cirklar åt varandra, men man blir inte godkänd för vad som helst, utan det måste granskas först. Så det blir lite kvalitetsstämpel på det man bygger. Tänkte jag skulle börja med att visa en lärcirkel, själva grunden, så ni ser hur det ser ut. Här har jag Denna vecka för mina femmor en lärcirkel som läxa. När har vi jobbat med multiplikation väldigt länge, så ni inte blir skrämda på att den är så stor, utan det här är mer som en upprepning. Men gemensamt för alla hubbar och i det här verktyget är att man får en informationshubb och den ser ut så här, och det kan stå i olika saker beroende på vilket ämne man har valt. Har man valt matte så kanske de har en instruktionsbild på någon matte, något inspirerande, eller så kan det vara något inom SEO, eller så kan det vara engelska och ibland är det kombinerat temat över. Men det som är bra är att det är talsyntes också, för de eleverna som behöver det, så att de kan få höra vad som står där samtidigt. Och sen börjar det så här. Här är då första hubben, där de ska börja se filmen, som är ett lite roligt sätt om multiplikation. När de trycker på den direkt så sätts filmen igång om multiplikationssång. Det bästa med det här verktyget när man har som Youtube och Google och sånt som man länkar vidare på, det är att de kan inte gå vidare sen någon annanstans. Utan när de har sett detta klippet så kan de bara trycka sig ur och inte gå in på något annat på Youtube. Vilket jag som pedagog upplever är väldigt positivt. för Ibland är det så lätt att några tycker det är lättare att vandra vidare till sina egna favoritklipp. Eller så. Så ser hela cirkeln ut om man kollar från början till slut. och Vid varje hub är det någonting de ska göra. De här gröna kallas hubb. Eh, nu pratar jag som detta jättesjälvklart, så skulle ni undra något så bara hojta till. För mig är detta lätt. Det kanske inte ser så lätt ut för er. Eh, man börjar här. Efter man har sett filmen följer man den gröna pilen. Då kommer här till att de ska se en film. De får upp multiplikationstal och så ska de för sig själv se om de hinner svara innan det kommer svaret på skärmen i filmen. Då. Fem sekunders test. Och sen Här är det en grön hubb. Hur gick det? En fråga. då. Och när det är grönt så är det bara jag och eleven som kan se svaret. Är de orange så är det samarbetsövningar. och då kan På internet digitalt så svara de till varandra. Alltså då blir det med det här kamratrespons och att man gör någonting ihop men när de svarar här så kommer det bara till mig. När det är sträckat så här så betyder det extra uppgifter. Så de som behöver mer utmaningar även har chans till det. Och Det är väldigt tydligt för eleverna, brukar ni tycka, att följa. Och här ska de då göra när sekunders har fixat fem sekunders test. Så är det, även, det är inte bara digitalt utan man kan här lägga in till exempel gör... AG6-diamanttestet, då krävs det att de kommer till mig. Kim, nu är jag här. Jag ska göra diamanttestet och då har jag det uppkopierat. så Man blandar ju både digitalt och det man har i klassrummet så att man inte helt är helt inne i datavärlden. utan Man blandar allt. och Ibland kan det vara gå ut och ta med dig ett digitalt verktyg och så fota någonting som du kan räkna ut arean på. så Det är inte alltid bara att man sitter framför datorn utan man försöker kombinera alla olika delar. Så att det blir roligt, och lärorikt och varierande framförallt så I varje är det, det, är även, det kan det stå att de ska jobba i matteboken på viss sida. Och det kan även stå att de ska göra en egen påhittad uppgift. Det, man kan göra det hur varierande som helst. Och detta är bara en av väldigt många hubbar. Det som är gemensamt när man gått igenom alla det är att det alltid är en utvärdering på slutet. Där de alltid, för när du gör en lärcirkel som pedagog Ska du kopplar du alltid den till Lgr11. De funktionerna finns med, som du, all, du får inte gå vidare om du inte har gjort det. Där du även måste skriva upp vilka förmågor man tränar i den här cirkeln. De förmågorna kommer sedan automatiskt till utvärderingen, sen så att alla elever får utvärdera sina förmågor, hur de har upplevt kring detta, så att man tränar aktivt med det. När de då är inne i en cirkel tar jag en som jag har med populär med min engelska grupp i sexan. Vi har haft med engelska, Find words with Pewdiepie. Väldigt populär kille som jobbar med att spela spel kan man väl säga, fast filmerna samtidigt. Då ser det ut så här som jag som lärare. där De har svarat, lära på kul sätt, bästa filmen, skapa mod i de olika uppgifterna de har gjort och deras svar. och Då kan jag det här vad de har gjort. Och så kan jag svara. I denna cirkeln så handlar det om att de ska följa Pewdiepie och leta upp en Youtube-film. Eh, någon film de tycker är rolig. Det handlar om engelska. Och Sen så ska de välja den filmen och sen välja ut fem ord som de tycker är svåra översätta dem och eh, skriva meningar ihop med dem. Här kommer det. Ta reda på vad orden betyder, sätt in det meningar och Detta är en uppgift som kompisarna kan se. Så Då delar de varandras videor favoriten på Youtube till exempel. Och Sen så letar de upp ord och sen så ska de även kolla hur kompisarnas ord är. Jättepopulär. Denna gjorde jag i sexan. De tyckte den var jätterolig. Och De som behöver gå lite längre fram och behöver mer utmaning ja, de går till nästa hubb och fortsätter. Och man kan verkligen kombinera det med alla de här snabbhetsträningsprogrammen som finns ute på internet också så att de kan själva få träna på olika sätt. i Quizlet och alla möjligheter. Det bästa med På riktigt är ju att man får verkligen tips och hjälp av själva LIN, som har själva programmet. De har en hjälpsida. LIN tipsar verktyg där man kan hålla sig uppdaterad. Utan denna hade jag inte vetat hälften alla olika webbresurser som man kan använda och göra det mer modernt och spännande. Jag tänkte att ni skulle få höra mina kära två elever berättar hur det var när de var inne i en favoritcirkel de har haft. Ja, vi, har <laughs> vi har jobbat med hubben luft. Och Det var lite annorlunda, för det var vår första hub Och Det var ganska roligt, för det är inte så roligt att sitta med penna och papper och bok. Att istället för att titta på Youtube och lära sig på lite olika sätt det är bara roligt. Den här så lär vi oss om att, att varm luft och kall luft har skillnad. Kall luft har mindre plats och varm luft har mer plats. Det beror på att när atomerna blir varma så rör de sig mer. Och då blir det ja. Vi testade faktiskt och ha en flaska. Så satte vi en tia på, ovanför, locket, eller, ovanför hålet. Så skulle vi hålla dem med händerna och så då när, när luften blev varm så skulle kunna förflytta sig och det, de flesta lyckades faktiskt. Här eh, visar de lite filmer och att man kan läsa om det så man verkligen förstår det. Här ska man eh, prata med sin kompis om eh, vad man tänkte och lite så. Och så är det en video där en man står med en... Vad på det? när vi satt i soffan här innan och pratade så pratade ni lite grann om vad ni tyckte var bra med på riktigt. Vad var det för någonting? Då? Det var nog att det var digitalt. För de flesta tycker att digitalt är alltså bättre än att sitta med penna och papper och studera en bok. Mm -hmm. så då kunde man gå in här på riktigt. Och så hade läraren gjort en sån här lärarsikel. och Då fick man antingen vara själv eller samarbeta med en kompis. Och då så var det olika uppgifter och så fick man eh, titta på videos och till exempel så fanns där en eh, uppgift där det var att ta två bollar och eh, försöka se vem som studsar bäst och så kan man förklara vem som, eller vilken boll som eh, studsar högst och varför och varför inte. Hur funkar det då? Vilken var det som studsade högst? Det var basketbollen. Okej, okay. Varför det? då? Det var mer luft i den än vår fotboll. Okej. Okay. Ja, bra. Sen berättade ni en annan sak. då, För nu har ni fått för första gången här, så har ni fått en, en hel lärcirkel i läxa. Hur funkar det? då? Vad var det som var bra med det när ni satt och berättade om det? Alltså, vi hade ett... Alltså, man kan säga ett litet prov på multiplikation. och så, så hade, hade vi inte lyckats jättebra allihopa. så vi fick en läxa att vi ska göra en eller två hubbar om dagen. Så vi kan träna upp oss lite, så att vi känner oss helt säkra sen. Till Okej. sommaren. Ja, men var, var kan ni göra det någonstans? Då? Gör ni det på, på lektionen? Då, eller? Antingen kan man, om, man har, om vi har lite ja, övertid, så brukar vi få göra det. Eller så gör man det hemma. eller på, eh, Vi har ju sån studieverkstad mm. efter skolan. Men du kan göra det hemma alltså? Hur funkar det då? Ja, man går och, vi har ju fått varsin inloggning på, på riktigt. Så loggar vi in där och så har läraren skickat den här lärcykeln till oss. Så går vi in och ja, så, så gör vi uppgifterna så som vi gör här. Ja. Så det kan du göra var som helst? då? Ja. Och Vad var fördelen, sa ni lite så hemligt, här nu, när, när ni kunde göra läxan på riktigt på hem, hemma? Och vad, vad var en av fördelarna? Då? För det kunde ju samtidigt då? Bara att vi har mycket i skolan också. Ja. Så Det är bra att vi har lite läxor också, så vi hinner med olika saker. Mm. Och vad, vad hann ni med när ni hade på riktigt läxa hemma? då? Musik. Mm, Okej. Okay. Så du kunde ni kombinera det? Ja, Men Det var bra. Ja. Har ni några frågor Det är Jonathan och Levent? Jag tänker att det är spännande för dem här nu. En massa gamla gubbar och, och tanter som sitter här. Jag tycker att ni är jätteduktiga som bara går, går upp hit och berättar. Ja. Mm. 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 Fråga, hur vet ni vilka hubbar ni ska jobba med? Det berättar nog vår lärare. Som Ja, det hoppas jag. Ja. Ja. Ja, vår lärare hjälper oss och, och så berättar för oss och vad, hur vi ska jobba och vad vi ska jobba med. Men det, det är inte så att när ni går in i det här på riktigt att ni, så här, det här är min sida, det här, här står Jonathan– och här hittar du vad du, du ska göra, utan det är någonting som ni tar gemensamt på lektion och säger, det är de här sakerna vi ska jobba med idag. Jobbar man alltid med samma hubb eller jobbar man med olika? Så, vissa blir klara färdig, färdigare snabbare men då får man kanske en extra hubb som man kan arbeta i. eller så. Men vi, brukar, vi brukar gå igenom det på tavlan vad vi ska arbeta med. Ni får utdelad en. Ni har eget inlag, eget namn och på den så kommer det in de hubbarna. Till exempel om vi har en med Louise till exempel. Då får ni det här med luft. Sen kan hon också dela blixtrar, för det är kanske är nästa område. De som vill kan börja gå in i den redan. Men ni alla har samma... Som vi säger, om vi ska jobba inom ett område så delar man ut detsamma. Men man kan också anpassa det. Som lärare kan man också... För där finns ju även möjlighet att förutom att du anpassar lärcirklar har du egna speciella uppgifter, uppgiftsrum. Så att jag kan ju märka att en elev tycker att den är för svår, cirkeln till exempel, så kan jag... För att ha gemenskapen, att man vill jobba i samma som alla andra, såklart, och själva delaktigheten och vara med om det, och se filmer som de andra kompisarna pratar om, men kanske behöver lite mer stöd som inte ska synas för alla, så kan jag skapa ett grupprum eller extra uppgifter som bara den eleven ser. Så Det blir som ett komplement så att man får hela biten, men ändå att man delar den här upplevelsen. att man för Vissa delar i cirkeln är ofta samarbete. Det ska vara samarbete, experiment och att man ska tycka till. Det är lite sådana här grunder man ska ha för att det ska bli en bra cirkel. Brukar ni ofta jobba tillsammans med de här cirklarna? Ja, oftast brukar vi det. Fast ibland, så, om man tycker att man ska vara själv, så är man själv. Man kan, Och, ni kan välja själv hur ni vill jobba? Helt enkelt. Ja, men om en lärare tycker att man ska vara själv, då får man vara själv. För Då vet hon varför. Ja. Tror ni att det är jätteviktigt att det just är just era lärare som har gjort de här hubbarna? Eller tror ni att ni kan jobba med andra lärares hubbar? Det kanske ni redan gör? Vi, brug... vi har inte arbetat med någon egen hubben, än. Men under studiedagen som vi hade i måndags tror jag så satt våra lärare och byggde cirklar. Men vi har inte använt någon av dem än. Nej, Nej, vi brukar använda andras cirklar. De vet inte, de, man får inte se vem som har skapat vilken cirkel. Utan jag delar den och sen heter cirkeln till exempel Sverigeresan eller Multiplikation eller Luft som ni har haft. Och då, då är det den ni går in i. Sen har vi ju gjort som gemensamt mål i klassen, för de vill också vara med och bygga. Och egentligen är det lärare som bygger, så då har vi gjort en liten röstning på vilka ämnen och så ska de få hjälpa mig att bygga genom att leta sidor vad den ska handla om. Så det, det är därför de är insatta om det här med byggandet. Tror inte ni att ni skulle kunna bygga jättebra lärcirklar till varandra? Jo. jo. Eller ja, vi ska ju bygga en gemensam cirkel som vi ska använda sen. I hela, i hela klassen? Så. Ja. ja. Vad ska den handla om? Uh, Vasatiden. Vi ska arbeta med snart. Ingen press. <laughs> Nej, men jag skulle också bara berätta lite kort här. Ni är grupprum och då uppgifterna. Men sen har vi också den här möjligheten att skapa själv. Och det är jättekul och inte alls så svårt som man tror. För de som tillhandahåller det här programmet de har riktigt så, här så de ger ett riktigt filmarkiv där man kan välja proffsiga filmer och lägga in. Plus du har då möjligheten att söka på Youtube och hitta de här andra spännande verktygen. Och Allting är tydligt visat och det gjorde vi såklart i måndags. Vi byggdes. här idén fick vi när vi hade besök från riktigt. Det är rätt, levant, ja, Vi har inte börjat på Vasatiden än, för då hade jag ju fuskat om jag hade byggt den i måndags utan eller hur? Så det har jag inte gjort. Här är det, så ser det ut när man bygger lite. Här är lite test. Och så ska bara visa verktyget lite snabbt. där det egentligen handlar mest om att klippa och klistra. Man kan göra det på iPads hemma i sovrummet när man inte har något annat att göra. Och man kan göra det var som helst. <laughs> Men här har jag byggt en engelsk lärcirkel då, som har skickats in på granskning. Och då är detta en engelsk lärcirkel för 56 där det endast är på engelska hela tiden. De jag hittar biblioteket var det oftast på svenska och sen så var det lite engelska. Medan jag upplever när man går i sexan har man lite högre krav på vad som ska kunnas och hur mycket engelska man ska få input på från olika håll. Och då handlar det om att man ska utgå från deras intresse. Och här kan jag då flytta och ändra och lägga till allting. Men förhandsvisar så får jag det som eleven gör det. Och Då är varje huvud på engelska, där de då ska gissa sitt favoritintresse. De börjar med första hubben, att se en liten film om en person som har gjort ledtrådar till sin favorithobby där han lägger in en bild efter bild efter bild och så ska man gissa vilken hobby det är. Och det är då, kanske inte ska säga det som ni hör, men det är då något sportaktigt. Och sen så får de själva göra det med kompisarna, att de ska tänka ut vilket som är deras favoritintresse, skriva ner ledtrådar på ett papper och sen vara kreativa, antingen lägga in bilder, en film, men på något sätt göra på engelska en likadan presentation, och så ska kompisarna gissa på varandras. och Sen har man då har gjort en liten talking exercise där de då ska prata in, spela in. för Möjligheten i det här programmet är att man kan trycka på spela in och så direkt spelas det in framför datorn så de kan prata till mig privat på engelska. och Den har jag gjort medvetet privat för att det kan vara lite känsligt att prata inför andra. Så man kan verkligen göra det hur omöjligt, hur stort och häftigt som helst. Var lite Jag vill fråga er en, en fråga till. Hela den här dagen har vi pratat om, om att man inte ska behöva logga in så många gånger när man gör skolarbete. Nu beskrev ni att ni gör en inloggning till det här på riktigt om ni är hemma till exempel. Finns det and loggar ni in till någonting annat när ni är i skolan? Eh, vi loggar ju in på vårt eh, skolkonto eller... Ja, när vi ska komma in i datan. Det är det enda vi loggar in på nästan. Ni, ni använder datorer, som ni inte, inte plattor eller något annat? utan det är datorer som ni jobbar med? Vi har när, både plattor och datorer. Och de loggar ni in? Ja. Och sen behöver ni inte logga in fler gånger om ni är i skolan? Nej. Men om ni är hemma så måste ni logga in till på riktigt för att kunna göra läxan? till exempel. Ja. Vad har ni för, vilken, vad har ni, är det samma dator som ni har i skolan som ni har hemma eller har ni en annan hemma? Nej, det är ett program som man kan ladda ner och sen så kan man skriva in sitt lösen och dö. Du tar inte med dig skolans dator hem och arbetar med? Nej. Du är egen hemma, förstås? Det finns vissa som har egna datorer men annars använder vi våra privata datorer eller hemmadatorer. Då man kan lyssna på musik också? Ja. Bra där. Ja. Eh, tack så mycket för att vi fick komma hit och visa upp vad som händer på Västra Berga skola. Ett jättestort varmt tack till er. Det kommer en liten eh, tackpresent. Ni får den inte här idag utan ni kommer få den levererad till skolan. så att ni vet Det, det kommer en liten uppskattning för att ni tog er tid och kom hit. Oj, nu står jag i vägen. Ursäkta. Eh, Tack snälla, och stanna jättegärna och fika. och fixa så det finns läsk till er, Jonathan och Levant också så ni slipper dricka kaffe.